Ja, men då kör vi igen. Tilläggstid, och den här gången är vi inomhus tillsammans med Stefan Karlsson. Så hej Stefan. Hej. Läget? Det är bra. Du, frågan kommer från Jocke Wolf. Jag vet att du är nervös, det behöver du inte vara. Han undrar helt enkelt, hur går det ihop att äta så ofantligt mycket och ändå inte bli fet? Jag tror han har fått fel uppfattning, så mycket äter jag inte. Fast det gör det ju, du är ju lagets matvrak. Men det är ju, det beror på vem som har startat det ryktet. Det är nog mycket Måns och Mario som har startat det. Så egentligen är det sallad och vatten som gäller för Stefan Karlsson? Absolut inte. Vi lämnar maten för en liten stund, vi kommer säkert tillbaka till den. Jag gillar att prata om hur du var som liten. Och framförallt hur du ser på dig själv som liten. Hur var du Stefan när du gick i första ring? Jag var nog jag var väldigt lugn i skolan. Samtidigt så var jag väldigt busig, tror jag. Eller det vet jag att jag var. Ja, men i skolan var på lektionerna och sånt, var väldigt tyst och sådär. Lugn. Sen ändrade jag väl helt när det var rast sen. Och fick springa av mig. Mycket energi. Men var du sådär snällt busig eller var du elakt busig? Nej, snällt. Aldrig, inte elak. Du har ett bra bus. Nej, det vet jag inte. Men vi jävlades mycket med lärarna. Vi var små. Ja, hur många historier som helst. Ge oss någon. Var du en sån där som sydde fast syslöjdslärarinnan i gardinen och så? Nej, men vi har väl, det var, jag har en kompis som heter Robin, han hittade på hur mycket skit som helst. Och jag var alltid med honom och han gömde sig mycket i skåp och sånt och skrek att han ville att det skulle bli som det var förr när det hade, vi hade nya lärare och sånt. Massa sånt är det bara. Låter som du hade kul i alla fall. Ja, jag har haft jättebra här. Var du duktig i skolan? Nej, det skulle jag absolut inte vilja säga. Min syster fick väl det och så fick jag idrotten kanske. Hur lägger du till i syskonskaran förresten? Jag har en syster, stora syster. Är du lillebror också? Ja. I ordets rätta bemärkelse? Ja, jättelillebror. Okej. Okay. Ja. Innebär det att hon tar hand om dig fortfarande trots att du börjar komma till åren? Ja, hon tror väl det, tror jag. Nej, det är väl så. Hon har väl mer dem sådär att, så jag sköter mig och sådär. Och, ja, äter ordentligt. Ja, det gör du uppenbarligen. Ja. Beskriv dig själv med tre ord, Stefan. Oj, det är svårt. Jag är ganska lugn. Det är jättesvår fråga, så här bara på rak arm att säga, men det är inte ofta man får den frågan som privatperson, så är det ofta i fotbollen i så fall. Men nej, jag vet inte, lugn är jag liksom. Men när brusar du upp då, om vi vänder på frågan? Vad gör dig förbannad? Allt möjligt. Men när någon har fel. Nej, jag vet inte, men det blir, nej, det är inte så ofta jag blir så arg så. Det är väl nog väldigt, jag kan bli lite så här irriterad så här, men det går ofta över väldigt fort. Men det, Alla som jag har pratat med här i laget, så ställer jag frågan så här, vad ville du bli när du var liten? Då säger alla fotbollsproffs. Fast du blev bredbärare först. Ja, eller ja, samtidigt kan man väl säga. Ja, samtidigt som jag började Öster så började jag på posten då. Och det var perfekt tyckte jag då. Det var perfekt att kombinera de två grejerna. Och, ja, jobba behövde jag ju då i alla fall. Då var det i division 1 och då var det inte lika lätt att leva på det. Komma direkt från division 3. Och, så det var bra. Hur var den resan? Kanske inte alla som vet det. Du kom från Växjö Norra här i stan. Och så började du lera fotboll i Öster, blev värvad. Då. Hur var det att ta det där steget? Det måste vara stort. Tillhör du en av de här som tyckte att Öster, dit ska man när man blir stor? Nej. Både och är det väl lite så. Det är väl ändå liksom, när man är här i stan så liksom blir det inte
För innan var inte Öster så, förrän de kom ner i division 1 så var det liksom, det var, tillhörde du inte Öster så var det för svårt att komma dit eller så, för dem, vi köpte ju spelare innan. Sen, jag kom ju den vevan, första vågen där de började ta in folk från området. Så jag är väl en av de första de tog in liksom så, när de började säga det utåt i alla fall. Så det är väl så, men det, annars har det varit, man har inte tänkt så mycket på det norra liksom, har varit bara, det har bara varit så, sen det som händer, händer liksom. Är du lite sån i livet? Det som händer, det händer. Eller är du välplanerad? Målmedveten? Nog både och, tror jag. Jag är väl lite så också, att det som händer, händer liksom, men sen har jag ju saker jag gärna kämpar för och komma till. Så. Men det är inte så mycket som händer utanför fotbollen som jag vill eller så. Tror du på ödet? Jag vet inte. Jag tänker på det här med det som händer, det händer. Ja, nej, det tror jag inte. Jag tror du kan påverka. Skapa ditt egna öde. Apropå det, vad händer med oss efter vi dör? Jag tror att... vi hade ju denna diskussion i bussen en gång, men Måns blev förbannad för han klarade inte av sådana svåra tankar. Så vi fick sluta. Nej, jag vet inte. Jag tror att det bara tar slut. Du finns inte mer helt enkelt. Hur känner du inför det? För om du skulle säga det till mig så skulle jag bli lite ledsen i ögat och tänka, nu är det Boris. Ja, lite så. Du får nog skynda dig nu. Nej, jag vet inte. Det är kanske hemskt att säga så, men det är så kanske. Jag vet inte. Ingen som vet ju. Du kan inte fråga någon. Så är det onekligen. Stefan, gräs eller konstgräs? Gräs. Alla dagar i veckan. Konstgräs, ingen höjdare eller? Det är väl klart att det är, men alltså, fotboll för mig är gräs. Jag, det är inte, alltså konstgräs är ett bra komplement till i lägre serier kanske man kan, för att det är svårare att hålla en gräsplan kanske. Sverige blir inte bra i fotboll på konstgräs eller? Nej. Nu, vi kör ju det här med meningarna som jag påbörjar, du avslutar. Vi kör det. Om jag vore ett djur så skulle jag vara en, säger väl en leopard kanske. Varför då? Snabb. Jag antar att det skulle vara någonting som sprang upp och ner på kanten där. Om jag var tränare för Öster en dag så skulle jag låta Stefan ta straffarna. Skulle du sätta dem? Ja, kanske. Det vet vi inte förrän jag har gjort någon. Har du lagt, var du straffläggare någon gång i karriären? Nej. Aldrig? Nej. Men det säger väl ganska mycket om dina straffkunskaper? Nej. Det säger ju bara att tränarna har fel. Okej. Okay. Allsvenskans mest överskattade spelare är... Jag är så dålig på namn också, så det var ju en bra fråga. Ja, fast jag vet att du går och tänker på någon motståndare som, oj vad överskattad. Jag gillar inte han Haglund i Göteborg, gör jag inte. Filip Haglund? Ja. Okej. Okay. Jag är grym på att fixa. Allt. Oj, oj, oj. Det var ju ödmjukt. Jag vägrar att... Flora. Snyggt. Jag är mest lik... Inte Bublé. Jo, det är det visst det. Sångaren Michael Bublé. Nej. Vilken är din lookalike, om vi ska vara riktigt ärliga? Som du själv går och tänker att han är snygg, han vill se ut som. Och han ser ut som. Inte, alla har ju en sån. Inte vill, men jag, nej. Säg jag ingen känner. Nej, jag tänkte säga min morfar är helt lik. När han var ung. Och min morbror. Jag vet precis hur jag kommer se ut i olika steg i mitt liv. Och det känns bra? Ja, både och. Inte den bilden jag hittade igår hemma hos han i alla fall. Beskriv. Nej, men jag bara ser mig själv hur jag kommer se ut på. Har maten gett resultat då? Min morfar ja, min morbror nej.
Så det blir något mellanting kanske. Ja. Du, medan du tar och skriver ditt namn på den där, Stefan, så tar du och funderar på en fråga till mannen som faktiskt var på tal här innan. Han som inte ville prata existentiella frågor, nämligen Måns Karlsson. Hur lyder frågan? Jag undrar väl till Måns. Han måste vara den enda som har skitit sig ur en startelva. Han kan väl berätta den historien, hur han gjorde. Ja, vi kollar. Tack Stefan för att du tog dig tid. Tack själv.